Ja. Til venster minoing der klockat foch til heger finsen adapter som jak barakeper po eBay za około $20. Min froga erat jak borien legenhet. Och jak Kepteringen Dorbel 2, son fungerar bra. Mężczyźni jak hardet po batteriet nu. Batteriet varar lenge ferat se tremonader. Menner des satfotil tremonader kommer upvet jakat jak moste komma i hokat tladda batteriet och setta til bakadet jet paroch jak harred anglemd det. So jak letar efteren alternativ stremkella. Jak kan inte anwenda den befintliga der klockan efter som den inte är min. Deteren de la flegenhetskomplexet. So jak kepte igen. Detta w serwisie eBay za $20. Det herer det fo terminalerna som duska anwenda. Kommerat tans lutadessa. So det fo terminalerna her. Och sedan ska jak ans lutadet tillet dwan liktutak. Nu kontrollerade jakat tjotsklekenertun, soner jak stenger derren serden inte fer meketut. Det garingen tin quod detso. Det kommer inte ad dgosender. So jak kerden under mine der roch verseker gera detsom. Snykt so trevlikt som umeilikt och kopplat till detta, och jak haret tut takner min der. Och det herer mount. Detta RN 30 równiarki montering. Den separata vil jak bara inte taf. Jak behever bara komma till dessa. Jak troratner jak tarutella skruvarna och halt jak harpo okej solot mikprova och sehur det fungerar sofor jak veta. So jak vartfunge natt ta iser, ta bortformen. Ferat komma till det fo skruvarna ordentligt so skruvade jak indem. Och. Verkar fungera. Det finns blocket her. Det här är en kabel. Och titta på appen kan du se. Batteriindikatorn. Det verkar som om det laddas. Och när du tittar på. En hetens hälsa. Du kan se det där som är hård vit. Och strömstatusen är bra. Solot mit ställa upp palt, koppla in det, det fungerade. Jak är glad över det och. Jak visar dig den färdiga produkten. Hals.